Hjälp Alibaba att packa för hans resa genom öknen. Se vad du har på kortet och lasta det på kamelen. Men se upp! Kamelen är gammal och lynnig och kan plötsligt få för sig att kasta av hela lasset. Alibaba och hans kastande kamel. Ännu ett kvalitetsspel från Tactic. Finns i butik nu.